Ja, det var bara si vad som skjedde dere. Ja, dere bedde på kneet mitt. Vi hade en slik leddbånd, jag har varit hos en terapeut och en läge och haft MR och nu är det faktiskt bra igen. Jag känner ingenting. Känns like you can do. Jag känner ingenting. I can do too. Jag känner ingenting längre. Dere har fixat kneet mitt. Jag har klart 600 kronor hos en terapeut för att fixa det. Det gick inte bra, men dere har fixat det. Jeg har vært her i jeg har gått to måneder med vondt i kneet. Jeg har ikke spilt hockey på 6 uker. Nå er alt bra igjen. You know who it was? God? Det var Gud som hjalp meg med kneet. Vil bare vise deg. Sarah, stand beside him. Yes, I know. I will do that. Is it okay if you... Okay, come down here. Yeah, I will do. Yes. Is it okay for you if you put it on... Can you put this on YouTube? Yeah. Is it okay for you? Yes. Okay, great. Okay, bye. Awesome.